Då ska vi titta. Vi ska titta på skärningspunkten med y-axeln och vi ska titta med hur många procent y-värdet förändras när x-värdet ökar med 1. Så vi tittar först på skärningspunkt. Med y-axeln vid x-värdet lika med 0. Så jag sätter in då f av 0 i funktionen. 30 multiplicerat med 1,35 upphöjt till 0. Allting upphöjt till 0 är 1, så det blir 30. Så skärningspunkt är alltså 0,30. Så där, vi har ju ett x-värde 0, ett y-värde 30. Och då ska vi titta sen på procentuella förändringen. Jag ser här att jag har 1,35. 1,35 översätter till ett procenttal, 135%. Tar det 135, minskar med 100, så får jag plus 35%. Så det här är en ökning med 35%. Så svar här. Skärningspunkten är 0,30 och sedan det är en ökning med 35%.